Hej och varmt välkommen. Nu brinner de fyra adventsljusen och nu är vi framme vid julen. Vi är glada att just du har kommit hit idag. Det är roligt att just vi får dela den här stunden med dig. Oberoende om du är här i kyrkan eller där hemma. Idag ska vi få ta del av en jultablå och vi ska få se vad som händer den allra första julen. Psalmtexter och bön kommer att synas på skärmen. Man får gärna delta i sången. Låt oss börja den här julbönen i Jesu namn. I begynnelsen fanns Gud. Gud skapade ljuset, land och hav. Han skapade träd och blommor på jorden och stjärnor på himlen. Han skapade djur, fiskar och fåglar. Allt skapade han. Och han såg att det var gott. Gud skapade också människan till sin avbild. Som man och kvinna skapade han dem. De fick leva i Edens trädgård tillsammans med Gud. Men människan lydde inte Gud. Hon gjorde egna val och synden kom in och skilde oss från Gud. Det låter ledsamt, men vet du vad? Gud hade en räddningsplan. En plan för hur vi människor igen ska få leva tillsammans med honom. Och redan flera hundra år innan planen sattes igång berättade Gud för olika människor som kallades profeter vad jorden hade att vänta. Jag är Mika, profeten sänd av Gud till folket för att ge hopp och glädje. Jag ska läsa ur bokrullen som bär mitt namn, Mikas bok från det femte kapitlet. Lyssna. Men från dig, Betlehem Efrata, är så obetydlig bland Judas släkter. Ska jag låta en härskare över Israel komma. En som leder sin härkomst från forntiden, från det länge sedan förflutna. Ja, folket ska vara utelämnat till dess hon som ska föda har fött. Då ska de som är kvar av hans bröder återvända till Israels folk. Han ska träda fram som herde med Herrens kraft i Herren sin Guds höga namn. Och folket ska bo i trygghet nu då han blir ärad över hela jorden. Så lyder Herrens ord. Thank you.
Vid den tiden bestämde kejsar Augustus att hela världen skulle skattskrivas. Det var den första skattskrivningen och den hölls när Quirinius var ståthållaren i Syrien. Alla gick då för att skattskriva sig, var och en till sin stad. Och Josef, som hörde till Davids hus från Nazaret i Galileen, for upp till Judeen, till Davids stad Betlehem, för att skattskriva sig tillsammans med sin fästmö Maria, som var gravid och snart skulle få en baby. Betlehem är ditåt. Då de kom fram till Betlehem var tiden inne för Maria att föda, och hon födde sin son, den förstfödde. Hon lindade honom och lade honom i en krubba, eftersom det inte fanns plats för dem inne i härbärget. Thank you.
I samma trakt låg några herdar ute och vaktade sin jord om natten. Då stod Herrens ängel framför dem, och Herrens härlighet lyste omkring dem, och de greps av stor förfäran. Men ängeln sade till dem: var inte rädda. Jag bär bud till er om en stor glädje, en glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herren. Och detta är tecknet för er. Ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba. Och plötsligt var där tillsammans med ängeln en stor himmelsk här som prisade Gud. Ära i höjden åt Gud, och på jorden fred åt dem han har utvalt. Nu går vi till stallet. När änglarna hade farit ifrån dem upp till himlen sa herdarna till varandra: låt oss gå in till Betlehem och se det som har hänt och som Herren har låtit oss veta. De skyndade iväg och fann Maria och Josef och det nyfödda barnet som låg i en krubba. När de hade sett det berättade de vad som hade sagts till dem om detta barn. Alla som hörde det häpnade över vad herdarna sade. Maria tog allt detta till sitt hjärta och begrundade det.
Och herdarna vände tillbaka och prisade och lovade Gud för vad de hade fått höra och se. Allt var så som det hade sagts dem. Låt honom växa där och lära dig.
Ja, Gud hade en plan för att rädda oss människor. För att ge oss chansen att igen leva tillsammans med honom i våra liv. Som vi läste, du så älskade Gud världen att han gav den sin enda son för att det som tror på honom inte ska gå under utan ha ett evigt liv. Ja, Jesus föddes till vår värld som en av oss människor. Och han räddade oss när han dog på korset för våra synder och uppstod igen. Och det här är ett glädjebud som vi har fått höra och sjunga om idag. Att frälsaren är född och vi får i vår tur öppna våra hjärtan och ge rum för Jesus i våra liv. Nu ska vi be tillsammans för den här julen. Tack Jesus för att du kom till oss här på jorden. Tack för att vi får fira din födelsedag och för att vi får lära känna dig. Vi ber att den här julen ska få vara mysig, rolig och kärleksfull. Vi ber att alla barn ska få fira en trygg jul. Tack för att du hör när vi ber. Och så ber vi tillsammans den bön som Jesus själv har lärt oss. Fader vår som är i himmelen, helgat var det ditt namn. Tillkomme ditt rike, ske din vilja, så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd, giv oss idag och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ond. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Tack ska ni ha. Innan vi avslutar det här tillfället så ska jag berätta lite om vad som händer under fortsättningen av julen. Idag klockan 15 så hålls familjens julbön i Sankta Birgitta kyrka, Edmund Ringvall och sång av Hilde Losvik. Klockan 16 blir det julbön i Monsala kyrka, Smeds Lönnqvist, en kör och Christian Westerqvist medverkar. Klockan 17 en julbön i Sankta Birgitta kyrka, Edmund Ringvall, Simon Häger och David Hellman. I morgon 25.12 klockan 9 hålls en tvåspråkig julotta i Sankta Birgitta kyrka med Smeds Ringvall och församlingskören. Samma tid klockan 9 hålls en tvåspråkig julotta här i Jeppo kyrka, Östman Lönnqvist. Och den kan man också lyssna på via ljudstreamingen. Och på annandag jul 26.12 klockan 14 hålls en gudstjänst i Pensala bönehus, Albert Häggblom och Rolf Blomqvist.
Och samma tid klockan 14, julfest i Jeppo Bönehus med Bengt Djurkjubacka och Mats Edman. Församlingskansliet är stängt för besök torsdag 13.12, men man kan ändå ringa dit på den vanliga kanslitelefonen. Och kollekten bär vi upp idag vid utgångarna här i kyrkan. Den går till att bistå flyktingar via kyrkans utlandshjälp. Och den finns kollekt har vi alla tre utgångarna. Må Gud välsigna din gåva. Nu ska vi till slut resa oss och sjunga avslutningssalmen Härlig är jorden. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Guds faderns och sonens och den helige andes namn. Amen. Och glädjen blev stor. Nu sjunger vi alla.
Tusen tack för gemenskapen här idag. Nu vill vi önska er alla en riktigt fridfull julhelg.